Hej allihopa, där kom jag tillbaks. Min kan ha, det är lite svårt att komma på cykla och filma samtidigt. Ja, då cyklar jag igen. Vi ser lite mer igen. Så är det. Jag cyklar. Varför har jag fått ljus av mig? Ja, det blåser lite men. Så är det. Och in i skogen. Det är en tillbaks. Efter en vecka i skolan. Ja, så är det. Så är det. Visa så här. Ja. Så jag kan visa framåt. Lite. Ja, så är det. Och ikväll får ni inte glömma bort reaktionssöndag. Som startar igen då. Nej, får ni inte glömma. Ja, jag är sant att säga. Det är trevligt att säga. Så är det, man blir glad. Nu står en annan cykel som står någonstans där. Yes, så är det. Se om man kan byta andra. Ja, det kunde jag. Visst, ja, så är det. Ja, men då får jag tacka för ni som tittar på videon. Denna cyklens video. Gilla och kommentera. Och prenumerera så på inklagen. Dela så missar ni aldrig nästa video. Och kommentera vad ni vill se mer av. Så fixar jag det. Kommer såklart fortsätta med en cyklens video. Rakt jag inte ska avsluta med det. Sån här video tycker jag ska fortsätta med. Jag kommer såklart fortsätta med en cyklens video. Och vloggen och naturen. För det är mina favoritserier. Just nu. Ja, och filma. Det är kul. Då säger jag gilla. Kommentera så får ni inkludera som missar ni alla nästa. Bara en sak till. Bry er inte om folk tittar när ni filmar. Kör bara på. Vi gör som säger, ni är bäst. Hej då.